534 ifrån Rotebro station mot Upplands Väsby station. Så ordinarie körväg så är nästa hållplats Rotsunda torg. Men på grund av vägarbete så måste vi svänga höger här framme ut på Rotevägen. Ta vänster. Södra.
Rosendalsgränd. Vägarbetet här, så kommer vi köra rakt fram här till korsningen. Fortsätter rakt fram i korsningen.
Väsby centrum. Slutstation vid hållplatsläge Z.